Ja, då har vi Voss här. Och fräsch Atle. Så hoppas vi på att få starta där uppe i morgon. Idag landar vi här nere. Om vi startar där uppe så landar vi bortanför vita tältet där. Start. Så där ja. Tokig norska. Tusen 800 meter! Oj, vad det fuckar!